Så där ja, nu är det dags att sätta igång och titta på vad i hela världen har vi laddat ner för någonting. Så vi hoppar till Unity-hubben och klickar igång ett nytt projekt. Här har jag startat igång ett nytt projekt och maximerar upp det här fönstret och på det här sättet ser Unity helt enkelt ut. Det var inte riktigt sant. Unity ser faktiskt ut på dem på det sätt som du vill att Unity ska se ut. De delarna som finns i Unity, om vi börjar från början. Vi har en vanlig meny här uppe. Vi känner igen alla menyalternativen, Det är samma menyalternativ ungefär som vi är vana vid ifrån de flesta programmen. Vi har en filmeny där vi kan hantera olika scener och spara projekt och så vidare. Vi har en editmeny där man kan få framför allt reda på vilka kortkommandon känner jag som det är till olika saker. Vi har en inställningsruta där vi kan gå in och titta på olika saker, olika preferences som vi kan sätta. En ganska bra sak är att gå in under external tools och kontrollera att det faktiskt står Visual Studio 2019 i den där rutan. Det finns andra editorer man kan använda men den där är mest kompis med Unity. Under assets så kan vi då hantera så kallade assets som är prylar som kan komma från Unity eller någon annanstans ifrån. Vi kan importera paket som vi har fått tilldelade härifrån också. Vi kan hantera game vi kan lägga till game och så vidare. Det finns betydligt bättre sätt att göra det här på, men framförallt så är det nästan bra att kika i de här menyerna, för här står nämligen kortkommandon till olika saker. Ju mer vi kan göra på tangentbordet, desto snabbare blir vi. Det finns en flik som heter Component där vi kan lägga till olika typer av komponenter. Och Under Window så hittar vi alla möjliga saker som vi kan lägga till. Olika fönster som vi kan lägga till i vårt projekt. Men om vi börjar från början. Vad har vi här då för någonting? <clears throat> vi har en hierarchy. I Hierarchy samlas alla saker som finns i spelet. Spelet ja. Den har vi här. Den stora spelrutan eller den stora scenvyn är den vi har i mitten. I scenvyn så kan jag hålla inne... Scroll, eller jag kan scrolla i scrollhjulet för att scrolla in och ut. Jag kan hålla inne musknappen för att grabba tag i skärmen och flytta runt saker och ting. Jag kan hålla inne högerknappen för att vinkla. Ni känner troligen redan nu ett behov av en treknapparsmus och det är helt rätt. Jag har även en liten låda här med olika verktyg. Jag kan flytta och grabba saker och så vidare med de här verktygen här. Jag har tabbat in ett nytt fönster som heter Game här. och Game-fönstret är det som kameran ser. Kameran ja. Vi ser att jag har en liten symbol där borta. på... På den här. Den symbolen betyder att sample scene är min scen som är just nu. Det finns någonting under sample scene, Så vi kan väl veckla ut den. Och se att min scen just nu innehåller två grejer. Den innehåller en kamera som är den sak som liksom filmar scenen och eh, ger någonting ut på skärmen när man spelar spelet. Och jag har en Directional Light som är en ljuspunkt. Om jag undrar var min kamera är så kan jag klicka på kameran och ser nästan ingenting. Jag får nog zooma ut lite grann för att skapa mig en uppfattning om var kameran är. Där tycks kameran vara. Här ser jag hur den jag filmar, jag använder höger musknapp och eh, mitten scrollhjulet för att klicka och eh, komma in i den här. Men var är ljuspunkten då? Dags för det första kortkommandot. Jag ser att ljuspunkten är någonstans här. Men om jag markerar någonting i min hierarchy och håller muspekaren över min scen och trycker på bokstaven F. Eftersom det är Fredrik så zoomar den in på den delen. Om jag vill veta var min kamera är så trycker jag på kameran och trycker på F. Då zoomar den in på var kameran är. Det där är extremt hjälp eller nödvändigt när vi håller på med en scen innehållande väldigt många grejer. Så nästa grej. Här uppe har jag lite olika alternativ. Framförallt kan jag starta och slå på en 3D-vy eller en 2D-vy. Skillnaden mellan en 3D-vy och en, en 2D-vy är helt enkelt vilken typ av kamera som jag använder oss av. Vill jag ha en ortogonal kamera eller vill jag ha en kamera som är perspektiv i helt enkelt. På de här knapparna så kan jag lägga till och slå bort massvis med olika saker. Jag kan toggla eventuell skybox, dimma och mycket annat. som man kan toggla på och av här. Här har vi min Gizmo. Den här är väldigt användbar. Om jag scrollar runt här så ser vi att Gizmon snurrar och visar i XYZ-led varifrån jag tittar just nu. Om jag vill titta rakt uppifrån så trycker jag på den som då pekar rakt uppåt. Så jag trycker på Y. Nu har jag en vy rakt uppifrån. Vill jag titta rakt från sidan så trycker jag på den där. Och vill jag titta rakt från andra sidan trycker jag på den där. Så med den här gizmon så kan jag då ganska väl säga att nu vill jag titta från ett visst specifikt håll. Och så gör jag helt sonika det. Så vad har vi mer? Nästa grej som vi kommer att använda väldigt mycket är inspektorn. Inspektorn ger dig information och möjlighet att ändra allting som du har valt i din hierarchy. Om jag exempelvis väljer min komponent ljuspunkten så får jag upp i inspektorn upp alla saker och alla inställningar jag kan göra på just ljuspunkten. Vill jag ha någon annan färg på ljuset så kan jag välja den där. Vill jag till exempel ha en lägre intensitet så kan jag antingen skriva in någon annan siffra i den här rutan eller jag kan som ni ser med pilen där, det dyker upp en möjlighet för mig att kunna dra åt höger och vänster för att öka och minska värden i den här rutan också. Så vill jag ha ett skarpare ljus eller vill jag ha ett lite dovare ljus så kan jag ändra det i den rutan. där. Så fort jag väljer någonting i min hierarchy så ändras det jag kan ändra på borta i den här rutan. Vad det gäller kameran finns det ganska mycket inställningar man kan göra. Och Mycket av inställningarna beror sig på, naturligtvis, vad har jag för grafikkort i datorn. Ju bättre grafikkort du har, desto fler inställningar kan du ändra i din inspektor. Okej ok, okej ok, vi hoppar ner. Här finns två flikar till som är Project-fliken. I Project-fliken finns det vissa favoritprojekt detaljer man kan tänkas ha och det finns en assetskatalog. I assetskatalogen finns det nu en mapp som heter Scener och i scenmappen ligger scenen som vi precis har skapat. Assets-mappen är någonting som vi kan hitta rakt i utforskaren. Om vi högerklickar på asset-mappen så kan vi då lägga till saker i asset-mappen och så vidare och så vidare och så vidare. Om vi tittar på hur asset-katalogen ser ut i en filbläddrare så fungerar det alldeles strålande också. Allting som ligger i asset-katalogen ligger nämligen som vanliga filer i vår vanliga utforskare eller finder eller vad det nu är för sak man använder sig av. Kan nämnas om hierarkin. Här är det jättesmart att ha ordning på torpet. Tänk ett spel som Tom Raider exempelvis. I ett sånt spel som är lite större där finns det ju tusen och åter tusen prylar som ligger i hierarkin. Så att hålla bra ordning där det låter som en plan tycker jag. Alla de här fönstren kan jag flytta runt precis som jag vill. Om jag exempelvis vill ha min, eh, mitt spelfönster vill jag ha under här så kan jag dra och släppa spelfönstret dit. Om jag vill ha min eh, projektgrejs, eh, låt oss säga på halva vägen där, så kan jag släppa den där. Vill jag ha konsolen indockad bredvid mitt spelfönster så gör jag det på sådär sätt. Så i den här så kan jag hela tiden byta layout. Jag kan få saker att ligga precis som jag vill. Och eh, Låt oss säga att jag är nöjd med den här layouten. Då går jag till knappen där uppe där det just nu står Default. Om jag klickar på den och säger Save layout så kan jag ge den här layouten ett namn, exempelvis namnet Krille. Om jag vill ha en viss layout, om jag är bekväm med ett visst sätt att få utseendet i det här spelet så tar jag helt sonika och gör mig en layout som jag gillar, som jag är bekväm med. Ger den ett namn och sparar layouten så kan jag om jag vill gå tillbaka till den vanliga layouten som såg ut på det där sättet. Men nu vill jag använda min layout, så då väljer jag i listan Krilles layout. Här finns övriga layouter som man kan använda också. Om man vill ha 2 by 3 eller en fyrsplit, eller en som är bra för widescreen-skärmar. Allt beroende på vad det är som man håller på med. Under Game-rutan här kan nämnas så finns det en del saker. Framförallt är det spel eller simulation vi vill göra. Vilken skärm vill jag köra ut mitt projekt på? Free aspect betyder vilken aspect ratio vill jag ha på det jag kör ut? Till exempel om man kör ut det för ett mobilspel så kan det vara bra att välja just en mobilspels upplösning. Jag som för det mesta kör ut på en vanlig skärm väljer i den här rutan 16.9 upplösning. Eftersom jag då får samma aspect ratio på både det som jag vill visa upp och det som jag håller på att skapa. Jag kan säga Play Focused eller Play Maximized eller Play Unfocused. När man provar spel brukar Play Maximized vara det bästa. Då drar den upp spelet i fullskärm så jag kan se det på riktigt så att säga. Här finns massa andvis med massa andra grejer jag kan slå på och slå av och så vidare. Men om vi tar och tar och lägger till någonting i min scen. Antingen så kan jag då under Game Object och Component lägga till saker, men i min Hierarchy så är det nästan smidigast att trycka på plusknappen där för att lägga till någonting. Ska vi ta och börja med att lägga till ett tredje objekt av typen Plain. Nu är Plain lite långt borta så för att zooma in på Plain så trycker jag på F-knappen för att zooma in och visa bara mitt plan. I inspektorn så har vi nu saker som gäller just ett plan. Jag tar min projektgrej och lägger någon annanstans. för Nu kom den faktiskt lite grann i vägen där tycker jag. Under min hierarchy har jag nu valt prylen som jag vill titta på. Jag kan trycka på F2 för att döpa om den här till vad det nu är jag vill kalla den. Plane eller mark eller var det någonting som jag vill ge den för ett namn. I inspektorn nu så ser vi att för varje pryl som jag ändrar så kommer det upp nya val i inspektorn. Om vi ska kika lite grann på inspektorn så ser vi först och främst att eh, det står en liten bockruta där. Det där betyder om den är aktiv eller inte. Jag kan aktivera och inaktivera någonting genom att klicka på den här knappen. Jag kan markera ett objekt som statiskt. Ett objekt som är statiskt har den lilla skillnaden att det är ett objekt som inte rör sig. Ett objekt som inte rör sig behöver Unity inte beräkna skuggor för lika mycket. Det drar ner processorn intensiteten en hel del. Om jag markerar saker som inte ska röra sig som statiska så gör jag livet lättare för Unity och slutligen den som ska faktiskt använda Spelet. Under där så kan jag tagga den här grejen som jag har markerat i olika saker. Jag kan lägga till taggar, mer om det sen. Jag har i en flik som jag kan fälla upp och ner också, en, inledningsvis en transform. Transformen bestämmer var i världen prylen finns. Jag kan bestämma rotation och skala i den här också. Om vi börjar med positionen så kan jag dra i de här för att bestämma var i världen mitt plan ska finnas. Jag kan säga höjdled och x-led och så vidare. Jag kan ändra z-led och så vidare också på den här. Om jag vill rotera den så fungerar det bra också med rotationsverktyget. Eh, vill jag skala upp den så kan jag skala upp den till något annorlunda också. Det finns en knapp där som gör att jag kan skala upp alla samtidigt. Så att jag inte behöver tänka på det där. Om det är någonting än som jag ska skala upp och låta den vara lika stor skala i alla led så att säga. Så kan jag fylla i den där knappen där. Ta bort den där och fyller i skalan 1, 1, 1 igen. Så nu är det från start så att säga. Så i inspektorn så kan jag markera ett objekt och placera den var jag vill. För det absolut mesta så vill du ha objekt i mitten. Du vill alltid utgå från mitten. Antingen kan du sitta här och fylla i 0, 0, 0 för att placera grejen i mitten. Nu försvann den så vi sätter muspekaren i scenfönstret och trycker på F. För att... där är marken nu. Så, där kommer den tillbaka till mitten igen. Om jag nu Tittar på den här så har jag även möjlighet att här kunna antingen dra ett objekt i X, Y och Z-led för att flytta objektet. Jag kan markera rotationen för att rotera till exempel planet i olika riktningar på det där sättet också. Jag kan skala och så vidare via de här grejerna. Ofta vill man placera en pryl i mitten och slå av allt vad rotation och sånt där heter. Till det har vi de där tre prickarna där uppe. Varje objekt eller varje pryl som finns i inspektorn har de här tre prickarna. De här tre prickarna innehåller en del olika saker, bland annat den vanligast förekommande, nämligen reset-knappen. Reset-knappen kommer att återställa allting till så att säga default-alternativet och placera prylen i koordinaterna 0, 0, 0 vilket helt sonika gör att eh, det landar i mitten helt enkelt. Den här har en mesh renderer på sig också. Mesh renderern är den som visar upp hur min mesh ska se ut. Den har en mesh, alltså ett rutnät så att säga. Den har det och vill jag att den här eh, ska kunna ritas upp på något sätt för att kunna visuellt se någonting så slår jag på min mesh renderer. Den är för övrigt alltid påslagen också. På det här objektet så har jag även en mesh collider. och En mesh collider gör att jag kan jag skapar mig en kollisionszon runt mitt objekt. Om något rör vid objektet så kan jag markera det där objektet. Vi har en plan. Jag vill göra planen lite större så vi tar väl och skalar upp vår plan. Vi säger att den är kanske sådär stor. Nu får den inte riktigt plats. Återigen, jag kan trycka på F-knappen för att zooma in och zooma ut och se hela mitt plan. Så nu med en ganska kraftig inzoomning så ser den ut på det där sättet. I min hierarchy så vill jag nu lägga till lite objekt. Låt mig lägga till en, till exempel en kub. Nya prylar landar i mitt. Den per default om jag vill flytta på min kub så kan jag markera kuben och antingen dra i pinnarna här. Eller så kan jag helt enkelt markera kuben och med hjälp av de här knapparna som dyker upp bredvid den flytta den helt sonika fram och tillbaka. Jag Kan lägga till ytterligare en pryl. Det finns några enkla saker som jag kan skapa. Här. Kuben har vi sett, jag kan göra mig en sfär. Om vi tittar på sfären riktigt noga och kikar på den lite från sidan så ser vi hur vi går under och över planet. här. Halva sfären landade under planet. Anledningen till det är att mitt plan är exakt i nollpunkten nya prylar jag skapar landar för det mesta i nollpunkten och eftersom en ny pryl är en enhet hög i Unity så i Unity så brukar man säga att en enhet är ungefär en meter. Om du drar in en människa så blir den ungefär 1,7 enheter, det vill säga ungefär 1,70 hög. Jag kan nu flytta runt den här prylen. Om vi tar och drar lite grann här så kan du flytta runt den här och jag är inte nöjd med hur jag har flyttat runt den och vill återställa den till standardpositionen. Kan jag antingen skriva in 000 i listan eller som vanligt trycka på resetknappen, vilket resetar den till sin ursprungliga Position. Kan jag väl ta och flytta upp den här lite grann i världen så vi ser den i alla fall. Så. Mer saker jag kan lägga till är under 3 objekt så kan jag lägga till en kapsel. En kapsel ser ut på det där sättet. Jag kan lägga till några enkla rudimentära former som till exempel en cylinder också. Så nu tror jag nog att vi har dragit ut de flesta komponenterna som vi kan ha i den här formen. Så eh, vad kan vi göra mer i våran hierarchy? Våran hierarchy kan ju innehålla prylar. I det här fallet så har vi en kub, en sfär, en kapsel och en cylinder. Jag tycker att eh, ordning och reda är bra så jag kan i den här även klicka och lägga till en Empty Child. En Empty Child är någonting som kan innehålla prylar. Exempelvis så kan jag döpa den här till lite former. Jag vill ha min Empty Child i nollpunkten. Även om den inte ska innehålla något så kan jag säga reset på den där. Jag kan nu markera alla mina prylar och flytta in i mappen lite former. Så nu innehåller det tomma objektet lite former innehåller då en kub, en sfär, en kapsel och en cylinder. Vart tog min kub väg? Jag tar och markerar och trycker på F och ser att där är kuben. Jag kan väl flytta in kuben lite närmare sina kompisar så där. Så vi ser alla objekten samtidigt. Om jag vill ge lite färger på de här så tar vi och skapar det. I Unity och i de flesta 3D-programmen så finns inte riktigt konceptet med färg. Det vi säger är att vi lägger ett material på någonting. Ett material kan vara en färg, det kan vara en textur, det vill säga en bildfil. Det kan också vara väldigt många andra saker som till exempel vilken friktion har materialet? Vilken känsla har materialet? Hur blankt är materialet? Många grejer kan vi säga om ett material. Vi tar och skapar lite material som helt enkelt bara är färger. Ordning och reda sa vi är bra. Så innan jag sätter igång och skapar mig massa material så vill jag göra mig en mapp. Så create och folder. Eller create material och sen kan jag skapa en folder. Jag gör en folder först. Jag gör mig en folder som jag kallar för material. Inne i material -foldern. Jag får upp den här menyn genom att högerklicka. Förresten. Jag säger nu Create och Material. Här har jag fått upp ett material. Vad ska vi kalla det? Vi kallar det för grön. Sen högerklickar jag och skapar mig ett nytt material. Create material. Och säger Red. Jag kan skapa mig ett par material till. Create material eh, blått. Vilken härlig svängel ska det bli på alla mina material här förresten. Eh, vi kan väl göra ett material som heter röd, grön, blå, gul får materialet heta. Så, nu kan vi då på materialet som vi har kallat för blått gå in på Albedo Och i Albedo så väljer vi i färgväljaren någon blå färg som är trevlig. Under grön samma sak, Jag går in i färgväljaren, väljer en grön färg som verkar trevlig. En gul färg, likadant med den. Där har vi en trevlig gul färg, det var väldigt vad knallgula färger jag får. Och nu väljer vi en röd färg. Jag kan väl ta en liten sån röd färg, den blir bra. Så då har vi nu valt är rena färgen. så att säga. Det finns många andra saker vi kan välja. Vi kan till exempel säga hur smooth ska ytan vara för det här materialet. Hur blankt ska det vara. Hur mycket metallik ska det här materialet vara. Det här har att göra med hur materialet uppfattas av kameran. Vidare så kan jag ändra Normal maps, och High maps och Occlusion maps bland annat. Eh, vad det är för någonting kommer vi till senare. Jag kan ändra min tiling om jag till exempel har en bild på den här så alltså kan jag då säga till bilden att upprepa sig sig och så ofta. och Jag kan sy ihop bilden på olika sätt. Men vi börjar från början. Jag drar in lite material. drar in materialet blått till den där. Materialet grönt till den där. Materialet gult på den där. Och materialet grött, eh, rött på min kub. För att dra material så drar jag materialet från någonting och släpper det på någonting. Vi skulle kunna ha ett material som är på marken också. Låt oss säga att vi skapar ett new material som vi kallar för golvet exempelvis. Hur ser då ett golv ut? Ja, golvet ser ut... Vi kan väl ta att vi ska ha ett brunaktigt golv på det här sättet. Och vill jag då ge den till golvet så drar och släpper jag helt sonika bara det materialet på marken. Så! För att göra det här lite roligare så skulle vi kunna dra in en gubbe som vi kan gå runt med. Under window så finns det någonting som heter Asset Store. Vi klickar på Asset Store och vi öppnar webbplatsen som vi har sett förut. Eftersom jag är inloggad så står det här uppe att jag är inloggad. I Asset Store så finns det massvis med olika assets som jag kan använda mig av. Jag kan använda antingen bläddraren för att gå till 3D och characters för att hitta olika karaktärer som kan tänkas finnas. Jag kan markera knappen Free assets för att bara få fria assets. Om jag vill så kan jag också söka i den här sökrutan. Om jag söker på First person character så ser jag att det här finns en Starterpack som kommer ifrån Unity. Som är free och den vill jag ha. Det här ser jättebra ut så jag lägger till den här Assetpacken med en First person till min Asset store. Så där och jag trycker på Open in Unity för nu har jag laddat hem den asseten och den lägger sig i, i min Asset Store. Här finns det då massvis med olika assets och i det här fallet så var det ju den här Starter Asset som jag var intresserad av att få. Så i Starter Asset så ser vi att här finns det jag vill ha. Så jag kan nu välja att kolla på, är det här det jag vill ha? Jajamensan. Så jag trycker på Download-knappen där. Det laddas ner och jag kan nu trycka på import-knappen för att importera den till mitt projekt. Här får jag upp en lista med allt möjligt som den här Starterpacken innehåller. Som vi ser är det ganska mycket grejer. Starter assets, här finns saker som lägger sig i Editorn. Här finns saker som kan lägga sig i Environment. Här finns olika modeller. Här finns Skyboxar, Prefabs, mycket, mycket annat. Här finns allt möjligt faktiskt som man kan tänkas vilja ha i ett startpaket. De flesta grejerna vill jag inte ha. Så jag avmarkerar alltihopa och scrollar ner till det jag faktiskt vill ha. Och då har vi det någonstans? Eh, first person där. Har vi en First person controller? Den vill jag ha och alla prylar där under. Jag vill ha de olika prefabsen och så vidare och så vidare. Så med de markerade så säger jag import. Saker och ting importeras till mitt projekt och om vi nu tittar nere i min Asset-bläddrare har jag nu fått en mapp som heter Starter assets. Det blev många konstiga kompileringsfel. Jag väljer att inte göra det där. Jag hade blivit av med problemen om jag hade installerat alla saker som följde med i paketet. Det funkar alltid. Men Vi gör så här istället. Att vi tar bort det där. Så markera starter reset. Och säg delete på den där. Så vi deletar starter asset. Och dessutom så ser vi nu att det blev rött här uppe. Den här Player Capsule finns ju inte längre. Vi tog precis bort den. Så jag trycker Delete på den här också. Nu är allt borta. Vi tar någonting som vi vet fungerar. Om vi går in under Asset och Import Package och Custom Package. Så finns det den här listan över olika färdigfixade paket som jag har gjort åt er. Eh, ni kan som ni har sett ladda ner den här ifrån eh, sidan. och eh, det här paketet innehåller då bilen, First person, lite gräs, partiklar, eh, vår robotguy och så vidare. Så det finns flertalet olika Uh, assets som jag har gjort som ligger här. Om vi väljer våran First person character. Det som jag har gjort i de här kan nämnas att uh, jag har tagit uh, standard assets som finns i Unity och sen så har jag tweakat till dem på många olika sätt för att få dem så små och effektiva som möjligt. Så de assets som ligger där de är jättebra att använda sig av. Ja, de funkar jättefint. Där de. Så med våran First person character importerad så tar vi och väljer det vi vill ha och trycker på import knappen. Det går aningen fortare att ladda in de här sakerna och här har vi nu fått en First person character. I First person character ligger det prefabs och där har vi våran fps kontroller Jag drar in min fps kontroller och lägger någonstans i scenen. Nu har vi ett litet problem. Vi har två kameror. Min fps kontroller har en kamera och jag har dessutom en main kamera om vi tittar på min fps kontroller så innehåller den komponenten kamera. För att inte ställa till det med dubbla kameror så markerar jag den vanliga kameran och trycker på Delete-knappen. Nu har vi en fps kontroller med en kamera. Jag kan i mitt gamefönster se vad kameran ser och vi kan väl köra igång spelet. Om vi trycker på Play Focused så kommer spelet att startas i den lilla. Jag trycker istället på Play Maximized och med play-knappen där uppe så startar jag igång spelet. Så här ser spelet ut som det är just nu. Jag kan med piltangenterna gå runt och titta. Jag kan använda musen för att titta mig runt. Jag kan använda antingen wasd eh, knapparna eller pilarna för att gå runt i scenen. Jag kan hoppa. Vi hör att det dessutom är lite ljudeffekter med i spelet också. Jag kan gå och hoppa. Och jag kan trycka på C. Eller vad är det för knapp för att croucha? Jag Har glömt. Jag brukar sällan använda den här first person charactern någon tar knapparna är Crowns i alla fall. Men här kan jag då gå runt i spelet och titta. Nu när jag har spelat färdigt så går jag upp till play-knappen. Jag tyckte nog att min FPS-kontroll var riktigt bra. Men om vi markerar FPS-kontrollen får vi upp saker i inspektorn som vi kan göra med FPS-kontrollen. Här till exempel ser jag de olika skripterna som är involverade. Jag ser att vi har en rigidbuddy bland annat. Uh, is walking är en true or false grej. Walk speed, vill jag att min karaktär ska kunna gå snabbare så kan jag öka femman till, låt oss säga, nio. Då blir den betydligt snabbare. Om jag vill att den ska hoppa fortare eller långsammare eller om vi hoppar längre så kan jag byta den här. Låt oss säga att vi tar den där, Så hoppar den kanske lite kortare. Vi testar och kör igen. Om vi nu går så ser vi att och både ser och hör på fotstegen att den går betydligt fortare. Och när vi hoppar så går det betydligt kortare tid tills dess att vi landar igen. Så det är lite så man gör spel. Man drar in komponenter och sen pillrar man helt enkelt på knapparna tills man får det som vi hade velat få med i den här. Om jag nu tycker att spelet är bra men det verkar sakna lite, jag tycker marken är lite tråkig, vore det inte roligare med ett trägolv här inne? Jajamensan, då tar vi och fixar det! I min assets-mapp, Så under assets, så vill jag nu skapa mig en mapp som vi kan kalla Create Folder Textures. Textures är en mapp som ska innehålla olika bildfiler av olika slag. Så jag har hittat ett, en bild på ett trägolv. Om vi markerar trägolvet så ser vi här nere hur trägolvet ser ut. Så jag vill ha det där trägolvet helt sonika. Trägolvet är av en viss typ, det är en Texture i 2D. och Vill jag nu använda den här texturen på golvet så tar jag helt enkelt och drar min bildfil, en vanlig jpeg och släpper på golvet. Så då får jag då den här träformstrukturen på det. Men om vi nu tittar på hur spelet ser ut, vi trycker på play-knappen igen. Jag ser knappt trägolvet och jag får nästan hoppa upp för att kunna se någonting. Trägolvet ser inte naturligt ut alls. Med trägolvet markerat så kan jag då gå in under... Var har vi min, mitt material? Här har vi... Där har vi materialet. Mitt material, trägolvet. Det här trägolvet vill jag nu ändra lite tiling på. Tiling är det sättet som man använder för att säga hur ofta saker och ting ska upprepas. Så här kan jag då sätta tiling och jag kan lätt sätta offset på den här grejen. Jag kan också sätta tiling och offset här uppe. och I det här fallet, så låt oss säga att vi gör den inzoomad gånger 100. Hur ser det där ut? Ja, vi hoppar in i spelet och tittar. Jag har nu zoomat in trägolvet hundra gånger. Och plötsligt börjar trägolvet se lite mer naturligt ut tycker jag. Så ja, det blev faktiskt bra på första försöket. Vi stänger av spelet och hoppar ut igen. Så Eftersom trägolvets eh, textur var hundra gånger ungefär för stort så zoomade jag in eller rätt sagt zoomade ut hundra gånger i trägolvet och då blev det bra. Så jag skulle säga att vi har gjort ett spel. Vi har aldrig berättat vilken typ av spel det ska vara eller för vilken plattform man skulle kunna tänka sig att ladda ner det. Och det är definitivt en av styrkorna med Unity. Tanken med Unity är att du gör spelet en gång och sen så kan du spela det på flera olika plattformar. Men hur gör vi nu det här till ett körbart spel om det här är någonting som vi vill sälja? Vi hoppar in i File-menyn och under Build Settings. Här kan vi då välja var vi ska bygga. Jag börjar med att klicka på Add Open Scenes. Vi behöver berätta vilka scener som vi vill bygga spelet för. Sedan har vi då ett val på vilken plattform som vi ska göra spelet för. Windows, Mac och Linux har vi inbyggt stöd för. Jag har inbyggt stöd för Windows eftersom jag kör Windows. Om du kör Mac så kommer det att stå Mac i den här rutan. Vill du kunna köra ut spelet för en annan plattform så laddar man helt enkelt ner den plattformen. Utöver de vanliga skrivbordsmiljöerna så kan man köra ut spelet för Android, iOS, Playstation 5 kanske och vill jag kunna köra ut spelet till en Playstation 5 så trycker jag på knappen för att ladda ner automatiskt alla de prylar som behövs för att kunna köra spelet i den plattformen. Jag nöjer mig med en Windows och det är en 64-bitars Windows som jag vill ha. Jag trycker på bildknappen och väljer var någonstans vill jag ha mitt spel. Spelet får mitt spel heta. Vilket bra namn på ett spel. Nej, Jag måste välja en färdig mapp så jag får skapa en mapp först. En mapp som vi kallar för spelet och i spelet där kan vi då bygga ut vårt projekt. Vi behöver spara projektet först. och Det som händer nu är att Unity i bakgrunden tar reda på alla filer som behövs för att köra spelet, för att skapa spelet och så vidare. och och så vidare och Det brukar gå ganska så snabbt. Och där var spelet färdigt. Jag har nu ett eh, körbart spel i mappen som heter spelet. Det var där jag la det. Så har jag nu ett körbart spel. Den heter samma sak som projektet heter. Det här kan jag naturligtvis ändra om jag vill. Men vill jag nu spela det här spelet så dubbelklickar jag i vanligt på programmappen eller programmet som vi har här. Den startar igång. Det står eh, Open with Unity och på det här sättet så kan jag nu spela spelet. Jättetjusigt och här spelas spelet så det riker om det. Jättetrevligt. Det här spelet kan jag nu dela med mig av till alla jag känner och alla kan nu spela mitt spel. Nu ska jag ta mig härifrån också. Vi har inte gjort någon Någonting som gör att vi kan avsluta spelet. Så jag får väl helt sonika ta och välja mitt spel och trycka på avsluta aktivitet lite effektivt. där. Det finns vackrare sätt att avsluta ett spel på än så där. Men det var det jag ville att visa hur vi kan då skapa ett enkelt och körbart spel. Det här spelet har ju vissa begränsningar. Det är skulle jag säga lite tråkigt att spela. Faktum är att det är stentråkigt att spela. Det finns ingen poäng med spelet. Men det jag ville var bara att visa liksom lite grann hur Unity ser ut och lite grann vad vi kan göra i Unity. Jag tror det blir bättre sen. Ha det gott!